Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Jag ska börja direkt med att ta itu med lakanen. Alltså jag tror det är typ nästan 3 veckor sedan vi bytte lakan i sängen nu. Och så brukar det inte vara, för jag brukar byta en gång i veckan. Men eftersom Sebbe har varit sjuk nu och sånt. Och alltså ni vet, när man är sjuk, man duschar kanske inte lika mycket som man brukar och sånt här. Och då har jag inte känt att det har varit lönt att byta lakanen, för att alltså om lakanen är rena och sen man går och lägger sig när man är skitig, så blir lakanen skitig, alltså ni fattar. Men detta har gjort att jag har ju sovit med brun utan sol på lakanen ganska länge, så alltså de har typ helt bytt färg. Det är som på min tröja här, så vi kan ju se det mycket här på kudden också. Så jag tänker att jag ska lägga de här i sånt här vanishboard för att få bort det värsta, för eftersom jag byter lakanen en gång i veckan så brukar det inte liksom direkt sätta sig så mycket på sängkläderna. Men nu när jag legat där i typ 2,5 veckor så har det gjort det. Så får det här ligga och gotta sig ett tag. Jag gör så ibland också med vita tröjor. Som denna. För där brukar alltså brun utan solen färga av sig så himla mycket. Så då brukar jag lägga dem i ett sånt bad innan jag tvättar dem. För att försöka få bort det så mycket som möjligt. Sebbe är fortfarande sjuk. Så han sitter här och jobbar hemifrån. Jag tänkte ju även att jag skulle svara på några frågor i denna vloggen. Så vi kör den första. Är ni förlovade? Ja, det är vi. Ja, det är det. Vi ska gifta oss nästa år. Så ja, vi får väl börja planera typ i januari kanske. Nästa år smäller det. Om vi inte hinner göra oss ut innan dess. Jag har ju gjort egen fransbrynja. Och alltså den har hållit bra. Men idag så var den här yttersta fransen väldigt lös. Så jag tog av den. Och alltså inga av mina egna fransar kom med eller sånt. Så det var ju skitbra. Och så satte jag på en nytt lim och satte fast den igen. Så nu sitter den. För den hade lossnat lite här utanpå. Så att den typ så här vred sig framåt. Så det såg lite roligt ut. Men annars har det suttit bra. Det är det enda som har hänt med fransarna. Och jag har ju lagt upp TikTok på hur jag gör det. Så om ni vill se det så kolla på min TikTok. Och vad heter du där? Jag heter Tova Brobeck. Det heter jag överallt. Tror jag. Nej. Nej. På Steam heter du... Där heter jag väl också Tova Brobeck. Nej, jag tror det är Swaglon i kvittar där. Nej, jag heter inte Tova Brobeck. Jag heter Tova Brobeck där också. Ja. Men jag önskar att jag heter Swaglord 98. Det heter du på Discord. Ja. Mm. Varför har jag det? För att när jag jobbade i Usby den sommaren. Men vi använder aldrig, jag har aldrig använt Discord. Jo. What the fuck? Kommer jag inte ihåg? Jo. Har gjort. Nej, det kommer jag inte alls ihåg. Nej, du kommer inte ihåg om jag har gjort det. Det var någon annan tjej du gjorde. Det var någon annan tjej, det var en igel var det. Så skulle du väl röra på mig. Jag håller på att kolla igenom American Horror Story igen för typ 10:e gången. Alltså jag har sett det så många gånger. Vissa säsonger. Och jag har sett alltså den säsongen, inte den senaste, men den innan dess tror jag. Alltså jag tror jag såg den 3 gånger på rad. Men nu kollar jag om, jag har sett säsong 1. Jag såg hela säsong 1 på typ 2 dagar. Alltså jag vet inte hur. För jag har liksom gjort saker ändå och fått saker gjort. Men jag brukar kolla på serier när jag gör andra grejer. Så nu är jag på säsong 2. Avsnitt 2. Jag har fått på mig lite kläder och bara så här lite myskläder. För jag ska mest fixa här hemma idag. Jag ska bland annat plantera lite nytt på balkongen. För
Jag visade det i någon vlogg, jag drog upp massa saker för att ett bladlös tog död på det. Sen så ättika. Så det var mycket som dog och inte mådde så bra, så jag drog upp skitet. Jag ska dra upp bönorna också, för de är också lite så här halvdöda. Och så tänker jag att jag ska plantera något nytt. För det är fortfarande, alltså det kommer ju fortfarande vara några månader till som det kommer gå att odla. Så det är bara till att sätta nya grejer. Men det är ju här ute. Här hade jag ju två stora zucchiniplantor som inte är här mer. Så hela denna lådan är ju ledig. Jag tänker att jag ska ta bort dem här. Så hela denna lådan är ledig. Sen är det lite plats där också. Jag tror jag ska låta dem vara även fast bladen liksom är förstörda. Kanske sätta några till där istället. Och kolla här. Det har kommit tomater. Så de ska bara, ja men, bli röda. Sen så kan vi äta lite tomater också. Men det är ju minitomater. Så de kommer inte bli så jättestora. Jag har ju min lilla låda här med frön. Jag tänker att jag sätter nog fler vaxbönor för att det är ganska gott. Att så här steka i typ lite smör och ha till olika maträtter. Jag tror nog att jag kanske ska sätta morötter. Jag skulle vilja odla någon form av typ salladsblad. Men jag har några men som jag har satt, men det kommer liksom aldrig upp någonting. Så jag vet inte om jag vågar testa igen. Men vi testar. Jag kan sätta i den längst in bakom chilin och paprikan. Nu måste jag äta lunch. Jag har ätit frukost idag. Så jag är så sjukt hungrig. Aj! Jag fick olja på magen. En till fråga. Har fått uppfattningen av dina vloggar att du inte har så många vänner. Blir det inte ensamt? Jag har inte så jättemånga vänner mer. Seppe är ju liksom min bästa vän. Och sen så skulle jag säga att jag har två stycken väldigt nära vänner. Vad räknar man som en vän liksom? Jag har ju fortfarande personer som jag liksom umgås med och träffar ofta. Det är väl också vänner, skulle jag vilja säga. Men så här, nära vänner har jag väl tre av då i så fall. Och jag kan säga så här att de senaste 5 åren så har jag inte känt mig ensam en endaste gång. Medans när jag var yngre så kände jag mig ensam väldigt, väldigt ofta. Även fast jag hade väldigt, väldigt många vänner. Även fast man liksom har väldigt många vänner och man träffar dem varje dag och man har roligt med dem varje dag, så betyder det ju liksom inte att man inte känner sig ensam. För man kanske inte har det här liksom djupa bandet med de här personerna som jag ändå känner att jag har med mina nära vänner nu. Jag vet liksom att jag kan prata med dem om allt om jag skulle vilja det. Om det skulle vara så att jag känner för att jag skulle vilja träffa dem, så går det att fixa liksom. De skulle ta sig tiden till att träffa mig. Alltså, vi träffas inte. Jag och Seb träffar jag ju varje dag. Men mina andra nära vänner träffar jag inte särskilt ofta. För att
vi bor en bit ifrån varandra. Nu bor vi ju lite närmare sen jag flyttade ner till Helsingborg. Men det är ändå liksom inte... Alltså det är svårt att träffas typ så här vardagligt och bara göra en liten sak. Typ ska vi ses och fika eller sånt här. För att det är ganska bra bit ändå mellan Helsingborg och Trelleborg. Det är inte så att man bara åker till varandra på 5 minuter liksom. Som det kanske är om man bor i samma stad. Eller exempelvis som när man gick i skolan och man träffades varje dag. Så är det ju liksom inte nu. Så vi träffas inte så himla ofta. Men när vi väl träffas så känns det liksom inte som att det har gått lång tid emellan. Det är liksom som att ingenting har hänt. Så nej, jag känner mig aldrig ensam faktiskt. Det handlar inte om hur många vänner man har, utan det handlar om att man ska ha vänner som man tycker om och som tycker om en tillbaks och som faktiskt tar sig tiden till att bry sig om en och att man bryr sig om dem. Det är liksom det som spelar roll. Inte att man har 10-15 vänner som man kan umgås med, men man känner liksom inte att man kanske har något djupare med dem. För så kände jag alltid för när jag var yngre. Jag hade jättemånga vänner. Jag hade jättemånga vänner att välja på att umgås med om jag skulle vilja göra det, men jag kände mig ändå konstant ensam. Vilket jag inte gör längre. Jag vet typ inte vad vi ska äta. Jag gjorde kyckling till Seppen. Sen jag har typ ingenting. Så jag tänker att jag får äta samma sak som jag åt till Lo. Alltså jag hatar så här. När jag liksom inte har planerat bra i förväg. Och inte gjort matlådor för då finns det ingenting. Och liksom jag orkar inte. Jag behöver planera. Och så tänker jag att jag kanske handlar senare idag. Alltså jag tänkte om jag kanske går till affären och handlar. Men jag vill inte göra det nu. För nu är det liksom mitt på dagen. Och det är supervarmt. Och solen steker. Så jag tänker det är bättre att gå ikväll i så fall. När det är lite svalare. Och solen inte är framme. Jag tycker det är så jobbigt nu också när det har varit så här varmt. För jag har typ ingen aptit. Alltså jag känner mig typ så här lite småhungrig men inte så här jätte. Och typ allting känns äckligt. Jag har gjort en gryta nu och jag kokar ris här. Så Sebbe ska ha ris och gryta till sin kyckling och jag ska bara ha ris och gryta. Ja, för då kunde jag liksom göra mat till mig själv. Och även sås till Sebbes mat. Så jag tog alla flugorna i en smäll. Men jag vill inte visa för mycket när jag lagar mat för oss. Det här är så stökigt och skitigt i vårt kök. Jag har tagit lite nu under tiden som jag har stått och lagat mat, tömt maskinen. För sen bara redan tömt och fyllt den en gång idag. Så får vi fylla igen. Och sen förhoppningsvis kunna städa av. Men här är så starkt så jag vill inte visa det. Här är den färdiga maten. Alltså jag måste verkligen ta mig till affären. Men alltså jag orkar inte gå dit. Alltså jag önskar att jag kunde hitta min cykelnyckel. Så att jag kan använda min fucking cykel. Men jag kan inte hitta den någonstans. Så jag måste gå dit och jag kan inte ta bilen för vi har en bra
parkeringsplats. Och där är inga platser nu vid den här tiden. Så jag kommer att behöva ställa mig alltså på en annan gata. Och då måste jag hålla på att flytta på bilen. Och orkar inte. Jag hatar när Sube är sjuk. För att då behöver jag liksom göra allting själv. Då måste liksom jag städa allting. Och plocka undan allting. Och handla allting. Och måste alltså... Jag gör alltid själv för att han orkar liksom inte. För att han är sjuk. Och det förstår jag. Jag hade heller inte orkat det om jag var sjuk. Men det är så jobbigt för att... jag kan liksom inte göra alla de sakerna själv. Hur mycket jag än vill kunna det så kan jag inte det. Och det blir så stökigt och... allting är bara kaos. Så hoppas att han blir frisk snart. Så... vi kan hjälpas upp med allting för att vårt hem håller på att fallera. Alltså tänk om jag hade bott själv. Det hade inte gått. Det hade varit berg av skit överallt. Och det hade varit så stökigt. Och ja, alltså jag vill inte ens tänka på det. Herregud. Vi måste samla kraft till att gå till Maxi. Jag köpte lite blandade saker, men yoghurt bland annat, för att jag tänkte att jag ska äta yoghurt nu. Med lite grädde. Och sen, någonting som jag har gått och tänkt på hela dagen och varit sjukt sugen på. Som jag egentligen inte så här tycker är jättegott egentligen. Men jag är sugen på det. Det är French toast och jag tänkte att jag ska göra det imorgon. Så jag ska spara lite yoghurt till dig och så tänkte jag ta fram... blåbär från frysen, för vi har frysta blåbär. Köpte även en vattenmelon, för det är jag så sugen på. Alltså det är typ det bästa när det är så här varmt. Och så bröd till frukost i framtiden och även french toast. Och sen en havredryck. Jag ska försöka dricka det här istället för i-kaffe. Och sen så ska jag även, jag tänkte att jag kan äta typ plätter till lunch någon dag. Då använder jag det och sen... köpte också sådana här choklad, små chokladbitar för, alltså det är så jävla gott att bara ha i några sådana i plättorna. Det stillar mitt chokladberoende. Fuck you never, we're not sick shit, because I'm doing shit, I'll do the sick shit, it's just a bad thing. Please stand up, please stand up. Om det är någon av er som inte äter animaliska produkter eller inte äter grädde eller något sånt här av någon anledning, så testa Oakleys e-mat, alltså det är så gott. Yoghurt, socker och e-mat, sjukt god kombination. Det smakar typ som yoghurt med kaffegrädde. That is the bargain, but I need to feel you're sincere. But only if it works. Jag ska tvätta av mitt smink och så tänkte jag att jag skulle svara på en till fråga. Jag har lite glömt bort att jag skulle göra det. Jobbar du med något annat utöver YouTube? Jag jobbar endast med mina sociala medier just nu. Och då har jag tänkt att jag ska fortsätta med. Även när jag börjar plugga. Och min plan just nu är ju liksom att fortsätta på samma sätt som jag gör. Så jag har tänkt att jag ska, ja men plugga 100%, jobba 100%. Så som jag har tänkt mig det, så ska det liksom inte bli någon förändring. Utan jag vill fortsätta lägga upp 2 videos i veckan. Men sen får vi se hur det blir. Jag vet liksom inte hur det kommer se ut. Jag kommer ju ha en del praktik. Aj vad det svider i ögonen. Och då tänker jag att det nog inte kommer gå att uppdatera lika mycket. För det kommer ju vara som att jag liksom jobbar heltid. Och då kan det ju vara lite svårt att få tid. Men ja, vi får se hur det blir. Det är ju svårt att veta nu. Nu ramlar den här av. Är någon annan av er som också har sett American Horror Story flera gånger? I så fall, vilken säsong är bäst? Jag kollar ju på säsong 2 nu. Och alltså jag kommer ihåg att när jag såg den för första gången så tyckte jag den säsongen var bra. Jag tyckte den var bättre än första säsongen. Men nu när jag kollar om det så tycker jag inte säsong
Ja, detta är typ fjärde gången jag ser säsong 2 nu. Men jag tycker inte den är så bra. Alltså, det känns som det är alldeles för mycket olika konflikter liksom. Det är aliens, det är massa övernaturliga grejer som bara random händer. Med typ djävulen och kristendom och sånt här. Det är han läkaren som en gammal nazist. Alltså, det är liksom så här. Det känns som det är alldeles för mycket på en och samma gång. Och det leder liksom ingenstans. Alltså typ som det här med de här jävla aliens. Hade de kunnat skita i totalt. För alltså det leder ingenstans i serien. Och det kommer liksom. Alltså det enda som har med aliens att göra är ju typ den senaste säsongen. Där har du. Där är en del med aliens. Men det knyter liksom inte an till säsong 2. Så det känns bara så meningslöst att de ens hade det med. Men min favoritsäsong är ändå säsong. Det är svårt att hålla koll på alla. 1984 är min favoritsäsong. Och det är säsong 9. Men det är bara för att jag så här gillar viben i den säsongen. Säsong 8 är också skitbra tycker jag. Och den är också så här. Den knyter ju an till säsonger innan. Både till säsong 1. Och säsong 3 liksom. Den tycker jag också är bra. Och den är väldigt så här, det händer väldigt mycket. Den är intressant. Och sen så tyckte jag också säsong 7. Kult var också bra. Den är lite så här mindfuck. Men ändå typ lite verklig. Men ändå inte. Alltså jag tycker den var intressant. En säsong som var min favorit skitlänge. Det var säsong 5. Hotel. Alltså jag tyckte den var så bra. Den såg jag också flera gånger när den alltså var ny. Alltså säsong 4, Freakshow. Jag tror inte ens att jag har sett hela säsongen, alla avsnitt. För att jag tror jag tröttnade för att jag tyckte verkligen inte den säsongen var bra. Och sen säsong 3 tycker jag också är ganska tråkig. Tycker inte det var så intressant med häxor och sånt. Även fast jag tycker, alltså man måste ju ha sett den för att fatta säsong 8. Så, men själva säsongen tycker jag är ganska tråkig. Och sen den senaste säsongen tycker jag inte om för att de så här gjorde 2 stycken olika. Och det var fett förvirrande och jag fattar ingenting. Vilka säsonger har ni tyckt var bäst? Vilken gillar ni bäst? Men jag vet inte om det är någon som har koll på om det kommer komma fler säsonger eller inte. De har ju så här miniseries också. De har jag också sett. Och just det, säsong 6. Den har jag heller inte sett heller. För den tyckte jag var. Alltså jag hatar. För det, jag tror det är den som är så här filmad som. Alltså den är. Vad heter det? Den är filmad. Jag kommer inte alls på vad det heter. Men de har ju filmat den typ som att. Så här person. Alltså det är typ så här. Typ som att den är lite vloggad. Och att det typ är lite på riktigt. Att det ska föreställa som att det är på riktigt. Men det är det ju inte. Jag hatar sån filmstil. Så jag kunde inte se färdigt den säsongen. För att alltså jag störde mig så mycket på hur den var filmad. Det är min utvärdering av American Horror Story. Och de här, som jag sa, de här miniserier som också som var American Horror Stories. De tyckte jag också var ganska bra. Nu när jag skulle duscha så insåg jag ju att jag hade glömt det jag tvättade. För jag kommer ihåg innan idag, jag hörde att maskinen var klar och så höll jag på med något annat. Och så tänkte jag att jag ska gå och lägga in det i torktumlaren. Och så glömde jag bort att göra det. Men jag har gjort det nu i alla fall. Det har inte legat så himla länge. Jag luktar på det också och det luktar inte unket eller något sånt. Så nu är det inne i torktumlaren. Lite dumt för att ja, man ska inte hålla på och torktumla efter klockan 22. Och klockan är 22 nu. Men alltså vi har ju ingen som bor alltså vägg i vägg på det hållet liksom. Så jag tror inte att det hörs så himla mycket. Det enda som är lite större är att det inte kommer hinna bli torrt innan jag somnar tror jag. För det tar typ 4 timmar. Och jag tycker om att vika ihop det när det fortfarande är varmt. För då blir det inte lika skrynkligt. Men skitsamma. Jag får göra det imorgon istället. Vi ska på konsert på fredag om Sebbe har blivit fri.
frisk. Jag hoppas verkligen det för att Veronica Maggio ska uppträda. Och jag vill se henne live. Sebbe vill också se henne live. Så jag hoppas att han hinner bli frisk. Annars får jag i så fall åka in själv. Men det är inte så jättekul. Jag hade gärna gjort det tillsammans. Så jag hoppas verkligen. Det är onsdag idag och det är på fredag. Det är konsert. Så jag hoppas. Att han kommer hinna bli frisk till dess. Men ja, jag tror inte jag kommer göra mycket mer idag. Så jag tänker att jag säger hej då till er. Och tack så jättemycket för att ni har tittat på vloggen. Hej då!